välkommen till The Family's Life. Cinnamon challenge, cinnamon, vad heter det? Kanel med kanel. på sked i munnen. Ja, Då har vi tagit du tappar jättemycket. Vad fan också? Ett. Tagit vanlig kanel. Ja, men nu står det Ja, 1, 2, 3. Jag tyckte i alla fall det var gott. Ja. Men lite till va? Sådär stack. Det spottar i min mun! Okej, jag måste testa igen. Okej, nu testar vi. Nu kör vi. Nej, backa! Ge det chans. Hej då! Vi har en till challenge. Och kanel-challengen. Hur många stjärnor fick den? 5. Jag fick 5. 5 av 5 Jag tycker den är stjärnor. så god. Fast du skrattar och spottar ut här så jag börjar skratta. Alltså, jag kan ha det i 1 minut. Fast så svider det. Så ja, bra med ketchup. Nej! Ja, nu ska vi i alla fall köra ketchup challenge. Men herregud, man tar riktigt med ketchup. Marius! Okej, hallå, nu ska ni ställa er här vid kameran. Ja, jag kör inte för att jag är... Okej, 1, 2, 3, stopp in! Ja, den där ketchup-challengen. Nej. Ketchup. Jag fick 3 av 5 guldstjärnor.